tack ska ni ha för en verkligt trevlig middag. Ja, tack. Det var så gott. Sufflén var ju fantastiskt när han föll ihop. Men det hände lite liten olycka här. Fres, jag har gått och gömt min kortlek. Ah, ja. Ja, det har du, ja. Nej. Men jag har lurat dig. Ja. Jag ska få skattkammarön istället. Nej, ska vi spela skattkammarön? Det är så roligt spel. Det är verkligen festligt. Ja, tennisspel brukar vara avstressande. Ja, nu ska vi se alltså hur det här går till då. Ja. Var en har alltså tre toppar. Ha? De kallas för pirater. Och sen nu kommer först till skatten som är här i mitten alltså. Och sen så... Oh! Kan jag inte heller få gula? Gult är min lyckisfärg. Alltså ja, men byt med mig. Tjata om färgen, det är ju barn. Nej, nej, nej. Nu samlar vi allihopa till skatten. Jaha. Varsågod. Vad är det här? Vem är det som har lagt hit en bit tuggummi? Ja, det har jag. Nej, men är det rätt? Det ska Fresia lägga vid en bit tuggummi när vi andra sätter 25 öre. Var det orättvist? Är inte den här världen har 25 öre? Nu står det så här i reglerna att varje spelare satsar någonting. En femöring, en kantarell eller dyr. Kantarell? Va? Kantarell? Kantarell? Nej, karamell står det. Karamell, ja visst. Jo, men tuggummi, det är ju karamell. Det vet du med varenda barn. Ja, men det där är ju bara en liten bit. En sån där liten pyttebit. Ja, småsnål hon alltid var. Jag får ärtsoppa fyra gånger i veckan. Tyst nu. Det får jag ju. Nu är du lite tyst. Ja, just det. Ja, då satsar jag väl hela paketet då. Är ni nöjda nu, va? Det kostar nämligen 30 öre. Ja, rätt ska vara rätt. Några pyttebitar, det gäller inte här. Högst börjar. Ja. Fem. Tre. Fyra. Sex. Nej, men ett hallå där ett tag. Va? Med V-knippan, vad gör du för något? Vi har inte sett om det där var någon sexa inte. Du smusslar ju undan tärningen här innan. Smusslar jag undan tärningen? Typiskt Orvall. Typiskt Orvall, ja, det är typiskt dig alltså. Du ska alltid smussla och mygla nu. Jag kan inte skicka dig till snabbköpet utan du kommer hem en hummer i västfickan. Jag smusslar, men jag myglar inte alls. Kom ihåg det, jag slog en sexa. Ja, jag tycker att Orvall ska slå om. Som han går an så har han säkert dåligt samvete. Smusslar. Förresten, är man inte betrodd för man har en tärning. Slå om! Ja, visst kan han slå om, men alltså, egentligen är det inte riktigt. Alltså. Ska jag slå eller ska jag inte? Ja, men slå då, det är ditt samvete. Det har aldrig varit mycket bevänt med. Fem. En, två, nu tre, kommer du på fyra, grönt och får stå över tre kast. Vad säger du? Jag är väl inte alls det. Titta här ska du se. En, två, tre, fyra, fem. Nu fick du tjej alltså. Ja, men det där var fusk. Var det fusk? Nej. Du, nu slapp du komma på grönt och stå över tre kast. Gangster! Ska du börja där då? Jag säger bara, ni kan inte det här. Jag menar, när jag börjar så ska vi stå på den gula klicken här. Så ska vi räkna på den också. Nej, det ska du väl inte göra. Du ska börja räkna från den klicken framför den klicken du står på. Ja. Och då kommer du på grönt. Och får stå över tre kast. Jag kan tala om, för ni kan inte reglerna. Det kan inte, nej. Så här spelar jag aldrig hemma hos mormor. Du är hemma hos mormor, det var över henne. Och du lärde dig fuska också, för att fuska jämt när jag och skyllde på att hon såg så dåligt. Ja, men jag ser inte illa. Jag ser som en falk. Ja, när du ska fuska. Va? Jag tycker att Orva ska slå om så knöligt som han spelar så. Ja, gärna det. Ska det vara sånt här i så gör jag väl det då. Tre. Nu är väl väldigt nöjda, va? Ja. Fast egentligen är det fel alltså. Fel? Du skulle ha en snitning. Tysta, nu spelar jag. Det är fyra. Ha, nu går jag ut här. En, två, tre, fyra. Nu tar Orva, du får börja om. Skulle det vara så förbannat roligare jag får börja om då? Du tror att du sitter och kan slå dig i det här spelet. Kan. Jag ska tala om för dig att jag slagit dig i skattkammaren förr. Yes. Och sen en sak till. Mm. Vet du vad du inte har? Du har ingen sportmanskip. Har icke jag? Nej. Ska du komma och säga det? Ja, det gör detta? Jag. Tänk att jag gör det. Du som flyttar fram dina toppar när du tror att ingen ser det. Har jag? Alltså, han skuffar till detta spelet och så flyttar han fram. Vill ni vara vänliga och vara tysta? Vad är det? Jag koncentrerar mig. En sexa. En, två, tre, fyra, fem, sex. Va? Vad menar du med slå om? Slå om, det är klart jag får slå om när jag får ett extra slå när jag slår en sexa. Ja, men det står det ingenting i reglerna om.
Vad är det här för? Va? Det gör man ju alltid. Ja, men det gör man i Fia, det gör man i alla tävlingar. Det står det ingenting i de här reglerna om. Antingen ska vi spela efter de här reglerna i det här spelet eller efter dina hemmagjorda regler. Han kanske tror att vi spelar krocket här. Tänk att jag tycker det är hemskt när folk sitter och myglar i spel. Usch, Torgil. Det är vedertagen praxis att när man slår en sexa får man ett extra slag. Ja, men, så har jag lärt mig det här spelet. Jag lärde mig att spela så lärde min farmor det. Du slår lilla mytten här. Nu fortsätter vi här för gubbarna här och myrar. Fortsätter vi. Ja, det blir lite ordning här. Sex. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Då slår jag ut lille Torgil. Jo, det är klart det. Hade det varit Nisse Hult som hade stått där, då hade jag inte slagit ut honom inte. Nisse Hult. Vad har han med det här att göra? Hörru, du tror inte du att jag har sett hur du kastar ögon på honom så fort vi är ute tillsammans. Jag säger bara det, att hade det varit Nisse Hult som hade stått där, då hade du stått kvar. Då hade du inte slagit ut honom. Ja, men herregud, du måste väl flytta när han har slagit. Du är ju dumhuvud. Så där blir han jämt, så fort jag vinner. När vann du sist över mig i något spel? Va? Jag slår dig i Fia, i sjöfartsspelet. Fortuna, rövet! Var vänlig, håll klaffen. Varför det? Nu koncentrerar jag mig. Du kom det på golvet. Räknas om det kom på golvet. Nej. Ja. Hur ska ni ha det nu då? Ja, herregud, flytta då, men bara du gör det idag. En sexa idag. Hoppa hopp här. Sexa, jag såg ingen sexa. Tror jag tittar rätt genom boten. Sagt, så där ja. Nej, nu stopp här, mygelgubbe. Alltså, nu lugnar du ner lite. Inte sant? Förra gången fick du en femma och började från startklicken, inte sant va? Nu fick du en sexa, nu började du från klicken framför, inte sant va? Ja, just det. Och slapp och stå komma på grönt och stå över tre slag. Gangster! Ja, men herregud, det var ju ni som sa att jag skulle börja från gula klicken. Då ska jag väl göra det från gula klicken. Varför gjorde du inte det första gången då? Börja du på startklicken och inte på fuskklicken. Då kommer du på grönt och får stå över tre kast. Ge fan i min topp. Jag köper min topp själv. Ja, det märker jag. Du flyttar din topp efter nya regler hela tiden. Ja, ska Horvath fuska, då vill inte jag vara med. Jag fuskar inte. Va? Nej. Jag står som du står då, herregud. Som tjat, nu spelar jag. Haha, det fick jag fem. Nu går jag ut med en ny topp här. 1, 2, 3, 4, 5, nu tar jag Horvath, nu är det slut. Stopp. Har det dig, vill du bara vända stoppar? Du får inte hoppa över din egen topp. Tänk att jag får det va? Nej. Tänk att du får det va? Tänk att du inte får det, hon får inte det alls. Tänk att du inte får det. Jag ska säga att ni spelar åt helvete. Va? Och så kommer du att få en annan sak här. Vadå? Ni sitter och spelar med falska tärningar. Men vad i? Anklagar du mig för falsk spel? Drullputte! Det var ett ord i rättan tid. Jag säger att ni tre är... Fuskisar! Hörru du röst! Ta dig i broxarna! Lugna ner dig! Jag lugnar ner mig, vadå? Du lugnar ner dig lite grann. Om du inte hyfsar till dig, dämpa ner dig, lugna ner dig lite grann till. Va? Så kommer jag fleta till dig. Kom, fleta till mig! Och så kan du tvätta dina skjortor själv! Fuskisar! Du! Vet du vad man får för ärekränkning? Det känner jag inte till. Fuskisar! Ska du säga som inte kan spela det här sjöfartshuset? Sjöfartshuset! Skattkammarö! Utan att vrida och vända allting till din egen regler! De är till för att följas! Fuskis! Åja, du har ingenting att säga. Du är lika god kolsypare som han. Men Nisse Hult, han spelar ärligt han. Vem fan är Nisse Hult? Var det inte det jag sa? Vem är det? Så där hon alltid. Hon är förtjust i Nisse Hult! Va? Var det du? Kysste du honom när han spelar Fia? Idiot! Jag bara menade att det är ett nöje att spela med folk som är lugna! Jaha! Tänk att det tycker jag också. Jag är lugn! Va? Håll kommit lugn!
honom nu. Absolut. Nu. Myrten ska inte gagga någonting med att hon är lugn. Va? Hon sitter där och gaggar om sin lyckesfärg och du, ja, din idiot. Vad har jag? Du kan inte lägga patiens utan att känna det könsdiskriminerad om den inte går ut. Tyst och håller den spelar fia. Jag vill höra sanningen. Jag ska ut skilsmässan. För er förtälja hur min levnad blev förödd, hur jag lockades att lämna hemmets härd där jag var född. Ack kära vänner, en annan är född i en enkel men hedlig trerummare på Koksgatan på Söders höjder. Bajen var mitt lag. Röjan var min far, Röjan Lindström, handlande i bägge bilar på Götgatan. Morsan var Ines Lindström, född Jansson, kosmetolog på Salong Mona på Folkungagatan. Det var rent och snyggt hemma, va? Perstorpsplatta på köksbordet, soffa från Ikea. Alltså det var faktiskt en viss standard, va? Farsan hade till exempel alltid nog hemma, va? Kort sagt, man levde tryggt och ombonat. Men så plötsligt en dag så dimper ner i brevlådan ett gratis exemplar av tidskriften Land, organ för lantbrukarnas riksförbund, LRF. Utanpå så var det en stor gris och inuti var det Fälldin. Jag blev helt enkelt förförd, va? Jag fick en oemotståndlig längtan ut till landet. Jag sticker till bystan, morsan, sa jag till min moder när hon kom hem från kosmetologens hårda slit. Inte klok, sa morsan. Ska du skippa ett fast knäck på Nana bara för att ge dig ut det okända? Du vet inte vilka faror som hotar en stackars ung tjej så fort hon kommer ut i spenaten. Det kan betyda att döde värre än döden och lämna storstadens trygghet. Ingen idé, morsan, säger jag. Alltså jag sticker, va? Jag måste söka lyckan, va? Ja, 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 sa farsan. Men passar det jävligt noga. Ja, så klämde vi en avskedsbegare då på renat och nya singo med chokladsmak. Och sen så skjutsade farsan mig, var en gammal risig Opel 63 till station då. Och där hade några av mina arbetskompisar mött upp för att ta farväl då. Det var John och Marsha, liveparet. Och så var det Mademoiselle Fifi, Betta Larsson alltså. Och så var det Knivlisa och Knivjohan och Förskära Jocke. Och där står de då, på station och vinkar när tåget börjar rulla. Och det sista som jag hörde från kompisarna, tryggheten och kamratskapet, det var Förskära Jocke Cesar röst när han ropade: Dora, du har väl mer kröken och brass för det är jävligt svårt att få tåg på ute i börsen. Plötsligt så står man på en byväg i gryningen. Skog, ängar, kolhydrater så långt ögat når. Och rätt vad det var så lyste det till en jävla jättelampa rätt i fejset på en, va? Jag var nära att mula på direkten. Det var solen. Första varningen. Sen då, va? Så fick man jobb på en bondgård då. Förfallet satte in, va? Nagellacket började flagna. Man blev brunbränd över hela huden. Platådojerna fastnade en koblaja. Man gick upp 4 kilo, va? Och hela tiden så var det något konstigt som lukta. Det var frisk luft. Ja, inte fan tänkte man på alla varningar man hade fått då. När det har varit logdans med tillbehör då. Det vill säga,
året därpå då så står man ju på Koksgatan igen och ringer på med det där lilla knytet på armen då, va. Ut kommer farsan, va. Titta på knytet, peka på det och börjar vråla. Vad var det jag sa, va? Råförökat är din jävla frögurka. Alltså, glömma pillret, va. Där går gränsen, alltså. Ut ur mitt hus. Ja, men farsan, sa jag. Farsan, komma hem och vara gift, va. Komma hem och vara gift och det med en bonjävel. Pang. Dörren smällde igen mitt framför näsan på honom. Man var utstött. Man befann sig på botten. Man grät. Man klev in i sin Mercedes och åkte hem till sin bonjävel. Greve Rutger Knoll von Tott i Sävstaholm. Och där stod han då vid mangårdsbyggnaden under äppelträna med sina ulmerdoggar och klappens arabiska fullblod med sin valkiga neve. Och nu, va, ser man fast på bondvischan med den här jävla solen och fåglarna och kossorna och badstränderna och geskiverierna och de här förbannade blommorna som man förhös nu av. Ack, kära min lilla dotter, om jag bara kunde bevara dig från bondlandets faser. Om du vill att livets skott skall ej bli bom men bli en träff, läs då aldrig någon tidning som ges ut av LRF. Efter kaffet vill man gärna ha små kvinnor. Det är lika gott som Cointreau. Villiga och mulliga och bra små kvinnor. Då är det kalas att hoppa på. Men kvinnan är ju också maka och mor och lagar mat och putsar skor. Men efter kaffet vill man ha små läckra kvinnor. En cigarr, ett glas likör och sen amor. Och får de för sig något om kökets design, så får de göra som de vill. Men efter kaffet vill man ha galanta damer. Då ska det jävlar i min själ vackillekel. Och ni små dockor med ett fnitter och nojs, det är så tjusigt att det finns. Hur finger världen nya stiliga boys ifall vi inte hade kvinns. Små tuttor på en arbetsplats, det är rart som tusan det. De går och vimmar med sin stjärt och är förtjusande. Men! Och så blir man chef och skaffar sig svart dräkt och slips. Och så vill de kvinnoföreningar, grupp 8 och sånt där. Låt dem hålla på bara. Den bästa sorten, men i alla fall de som har stora fasta bröst. Det finns ju de som passar i bak så som maka och mor och till att städa på kontor. Men efter kaffet vill man ha små läckra kvinnor. Kärleksgudens undergivna säng. Slavinnor, en cigarr, ett glas likör. Och sen amor.
jag ska avsluta min lilla avdelning här med att läsa en monolog som till och med har ett namn. Dagen efter kvällen innan. Och om jag får lite hjälp, fantasins hjälp, så tänker vi oss att här är en säng som jag ligger i. Här är ett nattduksbord med en telefon på som ringer nu. Jag kommer. Hallå? Vad säger ni? Alltså var det på dörren, tack. Mitt huvud. Det är 3 nummer för lite. Oj. Jag undrar vad jag var igår. Ja. Om vi tänker efter det här ska vi se. Se. Hemma hos Georg var jag. Gamla präktiga Georg. Ja. Jag undrar vilka som var där. Ja. Om vi nu tar det här rationellt ska vi se. Om jag var hemma hos Georg, då var alltså jag där. Och så Georg. Det är 3. Det måste ha varit fler. Måste ha varit fler. Se, de som bar mig in i hissen, in i taxin, upp för trapporna och in i lägenheten. Fan, det måste ha varit ett stort sällskap. Jag undrar om Georgs fru var med. Eller om hon var på landet. Jag har glömt. Men jag skulle kunna ta och ringa till Georg och fråga. Jag gör det. Slåss inte. Hallå? Georg? Ja, hej. Det är jag. Din gamla vän. Det är Gösta. Hur har du? Åh, lite huvudvärk i vänstra ögonbrynet. Annars, du Georg? Ganska livat igår, va? Du, får fråga en sak. Hade jag roligt? Sa jag det själv? Ja, men det var så. Vadå, vad gjorde jag? Nej, det borde jag kanske inte ha gjort. Rakt ut genom fönstret. Eller, Georg. Vilken tur att det inte fanns någon nedanför på gatan. Fanns det det? Men Georg, vem öppnar fönstret åt mig då? Var det inte öppet? Vadå? Lysningspresent av din chef. Nej men Georg. Hör på mig. Jag kommer upp till er och käka lunch. Nej, den där, vadå? Georg, du kan säkert få tag på en likadan kristallskål. Ganska billigt förstås. Jag så märker inte din chef någon om han skulle komma hem till... Han var där, ja. Jag kan inte komma ihåg alla detaljer. Men du, blev det inte något fel på ljuset mitt i natten? Jag tyckte det blev så mörkt där. Alldeles kolmörkt. Måste vara något propp. Alltså. Ja. Men de måste vara starka drinkar du bjöd. Nej, men jag menar så här, jag brukar ju kunna sätta in med både det ena och det andra utan att... Redan när jag kom. Ja. Jag kan inte komma ihåg alla detaljer. Men du, det var det jag skulle fråga om. Din fru, hur var det med henne du? Var hon på landet eller var hon med på... Ja. Så var det, ja. Hon hade födelsedagsfest då.
Kom ihåg det också. Du, hade hon roligt då? Jag menar, tyckte hon om fest? Vadå? Borde jag veta bäst? Georg, det gjorde jag bara för att muntra upp nu. Nej, men det är fruntim, jag tycker om att bli omsvett. Men Georg, jag älskar din hust. Allt på det viset. Tycker om det som jag tycker om dig. Vadå? Din svärmor. Var hon också där? Ja. I urringningen. Ja, jag funderar väl var den där groggen tog vägen. Jo, visst. Jag gick och letade och letade. Man kan inte leta överallt. Gjorde jag det? Vadå? Ja, men bara en liten nervchock i sängen några dagar. Ja, men då så. Men det här var kul att det gör. Måste vi göra om? Georg, gråt inte. Georg, hör på mig här. Jag kommer upp till er och käka lunch. Och så tar vi ett par stad. Hallå? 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 Handla på luren. Fan vad en del människor blir konstiga när de dricker sprit. Hallå? Hallå i hålet? Hallå? Kan ni... Hoppsan. Hallå, vad är det? Jag undrar, hur länge ska det här hålet vara här då? Är det något fel på det här? Nej. Nej, jag undrar bara varför det ska vara ett hål i gatan precis här. Ja, det är för att trafiken ska gå runt om här. Jaha. Hur länge ska det här fortgå då? Fråga inte mig, jag har bara varit här i 3 år knappt. 3 år? Har man blivit tilldelad ett hål så gäller det att slå vakt om det, ska jag. Jaha, ja. Min pappa hade en gång ett hål på Södermannagatan och det skötte han verkligen. Han satt där vinter och sommar i ur och snö och det. Och gick och tände lyktan gjorde han varenda kväll. Jag kommer så väl ihåg, jag brukar gå med pappa ibland på söndagarna. Då hade han byggt, förstår du, utav presenning ett tak så här, lite fint så här. Och vi satt där under, vet du. Och regnet strilade på gatstenarna och så mysigt på det. Och mamma kom med kaffe och smörgåsar och det. Sånt glömmer man. Nej, jag hör det, ja. Ja, det var nog pappas mening att jag skulle få ärva det där hålet. Men så började mamma tjata om någon bröllopsresa som aldrig har blivit av, liksom. För dem. Så att de tog äntligen då och reste då till bekanta i Tureberg. Ja, Tureberg är ju bekant för sina bekanta, så det är klart. Och dagen efter när pappa kom tillbaka så fanns det inget hål kvar där. Det hade elverkets gubbar skyfflat igen alltihop. Oh, ja. Ja visst, det finns ju inte någon sammanhållning mellan de olika verken. Liksom. De slängde till pappa ett hål på Tysta gatan, men... barnfödd på Söder, han trivdes inte på Östermalm, pappa. Sörjde sitt hål han på Södermannagatan. Han blev nog aldrig människa efter den där förlusten. Nej, just. Pappa. Nej. Så han slutade då helt enkelt? Ja, visst. Mm. Han fick foten, som man säger. Hålfoten. Ja, nu hoppas jag att jag får stanna här så länge så att min son får överta det här hålet efter mig. Alltså. Ja, jag förstår precis. Så han i sin tur får en son då. Så. Han har en flicka. Ja, men hon kan ju få en son. Hålfot! Hålfot!
Oj. Har du sett min skällego, skällego? Har du sett min skällego? Ja, så du var kvällsöppet. Vad håller du på med här då? Jag har fått gräver här, det ska bli tunnelbana till Järva. Mm, hur lång tid tar det då? Ja, 8-10 år. Ja, då tar jag bussen. Så har vi dagens lilla bankrån. Polisen efterlyser en maskerad bankrånare med en strumpa över huvudet. Något sin element på mannen har man inte, men så här ser en damstrumpa ut. Hals upp! Hur var det här då? Hals upp, ge mig till Moni. Vilken skola har du gått i? Ja, först var det masstugget och så kom han inte till skolan. Men förskräckligt uttal, jag har inte vill inte ha oss upp, det heter det här, sant? Inte på internatet, det är den där. Tungan ska fram på hänt. Här är ingen som ska fram, jag ska våffla upp hans upp. Ni ska inte säga mig vad som ska fram eller upp, utan ta i strumpan så får jag se på tungan. Strumpa? Då med strumpan så får jag se på tungan så försöker vi här och säga efter mig, hands up. Hands up. Kom igen. Hands up. Nu var det bättre. Var det bättre? Ja, det var det, men du har ett avslappat tillstånd det här. Nej, lite spännande nog. Oj, vi har inte kolsoppa. Om jag går bort och ställer det där borta, sen kommer du rusande mot mig så här, så får jag höra hur det låter då. Ja. Och så kommer vi då. Ja, men lilla Rona var inte rädd för mig, för jag bits inte kom då. Ska du vara med utan strumpa? Jag tror vi tar det utan strumpa, för ni ser denna farliga rutor. Hands up! Vad bra det var! Var det bra? Ja, det var så det. Bra. Men så bra! Vad sa vi sen då? Sen sa jag, give it to Moni. Det är alldeles för långt och omständigt, det räcker med Moni bara. Ja, det har gått bra med give it to Moni för du. Ja, du har ändå haft tur. Vad är det? Moni, tillfärden, du försöker få säga det så får vi höra hur det låter. Det är Moni. Om igen. Det är Moni. Det var det samma fel på tungan igen. Var samma fel igen? Herre jävlar, vad kan det vara för? Ja, då går jag, fröken Pettersson. Kom in där, Lukamrin. Jo, jag tänkte på en sak. Usch, ta bort den där. Ingenting jag kan hjälpa till med. No, thank you. Good afternoon. Say after me, please. Good afternoon. Thank you. Jag får inte glömma att köpa rån på hemväg. Det var det Moni. Ja, det var det Moni. Nu ska vi försöka säga där efter mig. Ja. Där. Nej, inte där. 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 Tungan ska liksom ena fram och så ska det ner som en liten kruk på den där nu. Där. Nej, då var det ingen. Där. Och mer. Där. Mer. Mer. Mer, ja. Ja, men sitter fast. Vad kan det vara för fel när den sitter så fast? Kan vara tjockt här. Men då får du lov att söka för det kan ju bli en yrkessjukdom. Försöka för det. Vad ska rådan med alla de där pengarna till då? Ja, det vet jag inte. Säg mig, rådan slösar väl inte med pengarna? Nej, det gör jag inte. Ja, men vad gör ni med dem då? Spara dem. Sparar ni dem hemma? Ja, det gör jag. Ja, men det är ju dött kapital. Sätt in dem här hos oss på banken så får vi ränta på pengarna. Här i banken? Här i banken, ja. Men vågar man det? Varför skulle ni inte våga det? Herregud, det här är ju rån var och varannan dag i den banken. Morgon om våren, när
du tisslar och tasslar och kuttrar i snören och små solstrålar leker titt ut. Där i tofslar kan trasten och snäppan och star och vid sjökanten stirrar en mört rakt på haren och den nära synta bofinken knut. Plötsligt hörs det ett helvete stån omkring djuren. Det är ett evigt som plötsligt ska ut i naturen för att göra på djurfridens slut. Där är Lindman och Dahlbäck och lampor och sladdar och 12 fotografer som kamerorna laddar mot den närsynta bofinken Knut. Genom buskarna vräker sig vesslor och bilar medan harar och ekorrar skräckslagna kilar undan filmbussens taktfasta tjut. Där är killen med klappan och skrittan och saxen och strax kommer Lindman att släppa lös taxen mot den här synda bofinken Knut. Just ropar en uve som är vaktpost i skogen. Skynda bort medan tv är kvar i naturen. Spring och skogen tills filmen är slut. Där flyr lärkor och starar och trastar och harar och alla flyr skogen och livhanken klarar utom när synta. Han är ensam och gammal och rätt resignerad. Han är van att bli offrad och fotograferad sen den dagen han gjorde debut. Lindman och Dahlbäck blir glada och visa på följande lördag de åter kan visa den här synta bofinken. Jag tänkte nu göra min egen variation av den avsågade damen. Jag tänkte såga av Lena Hanssons arm. Hon kommer strax in. Vad gör du? Är du inne? Har du skrivit texten till det här numret vi hörde nu? Var kommer du in nu? Jag frågar om du har skrivit det här numret som vi hörde nyss. Ja. Vad har du att säga till ditt försvar? Men jag skriver bara med det här. Ja, det vet jag väl. Ja. Jag bara fråga. Vi kan snacka om det sen. Varför kan vi inte lika gärna, det kan vi lika gärna snacka om det här? Nu kommer in nu, jag ska ju börja med det här. Ja, det vet jag, vi kan väl vänta nu. Se åt något om vänta. Du, Beppe, vad får du allt ifrån? Det kan vara roligt för oss att få veta det, vi som sitter här, va? Ja? Massor med människor som skulle vilja veta samma sak som jag. Ja, vad får du allt ifrån? Ja, den här har köpt en järnhandel. Har du gjort det med texten till den där låten också? Ska börja med det här numret? Ja, jag vet att du ska göra det, men jag vill ha svar. Vad får du allt ifrån? Det är inte så svårt att svara på det i så fall. Kan jag svara på med en gång? Jag får allting från olika... håll. Ja, det är väl ingen försvar. Nej, men det är så här att man... Men du brukar säga till mig så här: livet ger dig uppslag. Vardagens små händelser inspirerar mig. Jag tror jag läste någonstans förresten. Har jag sagt det? Ja. Det är bra sagt. Ja. Livet ger dig uppslag. Vardagens små händelser inspirerar mig. Ja, det är sant, så är det. Hur fan gör du då? Menar du? Menar du? Jag tittar med till exempel. I morse när jag skulle backa ut ur garaget, då körde jag över och skrynklade till min äldste sons nya cykel som han fick igår. Vad är det för jävla uppslag? Det är vardagens små händelser det. När jag sen kom upp på Västerbron i den 4 mil långa bilkön, då hängde min tuta om sig.
Vad är det för jävla uppslag? Va, vad får du ut av det? Blir det en skets eller blir det en sång? Eller vad fan blir det? Jag har inte sagt en sekund. Hey! Tänker du börja sången så? Jag har inte påstått. Hey! Det är en bra början på en sång. Det är en typisk Beppe-sång. Jag kommer inte gå av den lagande jävla tutan. Jag kommer så sent till tv så jag missar min parkeringsplats. Som jag alltid brukar få därför att jag stiger upp klockan 6 på morgonen. Men nu kommer ju den här jävla cykeln och tutan emellan. Blir du inspirerad av det, då ska du få en propp. Så skäggen ramlar ner i byxorna på dig. Sen kom in i tv-studion och skulle ta upp mitt manuskript. Då bet en geting mig. Känner du igen, va? Vadå känner jag igen? Du som skriver så jävla mycket om humlor. Humlor och hästar och grodor och strutsar och hundar som pissar på hö. Det säger jag. Skriver du ett enda ord om den här getingen? Då ska du åka på en snyting så du ramlar i golvet som en jävla bombad elefant. Fattar du det? Vardagens små händelser. Det verkar på dig här som om jag skulle underskatta publiken. Ja, gör inte det då? Underskattar inte du publik? Du, det var det jävligaste. Kom fram till mikrofon. Ja. Och rapa! Sen kan du ju påstå att du inte underskattar publiken. För som da capo kunde du ta en riktig jävla brakare också. Du trycker ramla ner från väggarna här. Tappar du sen brallorna också, då blir vi riktigt lyckliga här ute. Gör det! Sätt igång va! Tappa brallorna och visa talangen! Allt hysteri och kunnande! Så har du för fan blommiga kalsocker på dig, din jävla lyriker! Det var ju för länge sedan. Ja, det är ingen förstånd. Nej, men det var ju så skift med det hela att en sorts skoj, va? Gjort på en sorts skoj att... Skoj! Ja, du tyckte det var skoj. Inte vi. Och bara för att du rapa och braka i tv så har du lyckats skaffa dig den där jävla kåken på Lidingö. Ja, det står om i varenda flaskan. Nu är man så trött på det där som man vill spy åt. Och där har jag ju ett bra uppslag åt det. Spy! Det har du inte gjort det, det hör ihop med det där andra. Nej, men det är väl ingen bra uppkast, uppslag heller. Jag har försökt att göra andra saker också. Jag har försökt att ibland göra en sorts poesi. Att, tala ur skägget som man får väl säga. Att göra, skriva en sorts poesi. Poesi? Ja, jag tänkte att... Vem fan bryr sig om poesi nu för det? Vet du vad du är? Stor, stark, dum, sentimental, poetisk och snuskig. Ska du ha en snyting så stod och dog. Det är jag med fan på. Gav man dig en snyting då fick du väl världens bästa uppslag av det. Och skrev en hel revy om det. Därför får du ingen snyting. Du kan ta med fan hitta på någonting själv. Vardagstjuvpotta. Dra igen din ån här och ta ut plump. Värdshuset Pilgrimen. Ja, hallå. Ja, det är Värdshuset Pilgrimen. Ja, goddag. Ni har dans, jag har sett i tidningen. Ja. Vad är det för någon form av klädsel man ska ha på sig där, tror du? Ja, det är inget märkvärdigt med det. Nej. Men ni får ha. Jag har varit på några ställen, varit ute och cyklat så där. De fordrar kavaj nämligen. Ja, kavaj bör det ju vara. Ja, jag har tyvärr inte någon kavaj just nu alltså, men får man gå in och sitta och vara, ha rocken på sig tror jag. Ja, det tänker jag.
det går bra. Ja, dansar inte bra heller. Alltså? Utan tycker mest att sitta och titta på om det är en orkester eller om det är bandspelare som de har. Ja, det har de nog kanske, ja. Det har de också. Ja, jag är så orolig för det ibland när man är ute på dansställe att de spelar damernas... Vad heter det? Damernas... Ja. Ja, eller jag vet inte vad det är. Att det ska komma då? Ja, just det. Och då blir man så nervös när man ska upp på dansgolvet med en dam då. I ett sånt tillfälle när man inte riktigt kan det där. Ja. Vet ni om det finns det någon där som också inte dansar lika bra? Det gör det nog säkert. Ja. Där finns det säkert. Ja. Har ni cykelställ utanför de ställer cykeln? Ett ögonblick. Ja, tack. Värdshuset Pilgrimen. Ja, god dag. Jag frågade förut om det finns något cykelställ utanför. Jag tänkte besöka er i afton när det är dans. Vi har cykel med mig. Nej, det har vi inte. Nej, men, får man ställa cykeln på gården kanske? Det... Ja, det går bra bakom. Ja, det är en sån där trehjulig lastcykel jag har nämligen. Jaha. Vad är det för någon instrument de spelar? Är det... Jag menar, det är inga höga instrument nej, alltså, nej. Som väsnas. Nej då. Det är det inte. Små instrument kanske? Ah. Det är små instrument. Ja, det är små instrument. Ja. Det. Det brukar vara mycket folk. Ja, det brukar vara fullsatt. Ja, hur dags börjas det? Klockan 9. 9. Mm. Ja, då får jag väl titta bort ikväll då. Jag fick lov att komma in, jag har ingen kavaj nämligen. Nej, jag har det går bra utan kavaj. Det gör det? Ja. Ja, bara en roll. Men ska vi anteckna här då? Ett bord då? Ja, tack. Inte allt för nära orkestern. Nej. Har ni läktare? Nej, vi har ingen läktare här. Nej, för där är jag nog lite säkrare på en läktare. För det brukar aldrig hända någon gång att damen kommer upp och bjuder upp någon som sitter på en läktare. Då blir jag lite lugnare. Men gärna, om det finns något bord, ja, jag kan gärna sitta ute i hallen. I hallen? Ja. Eller någon annanstans därintill. Ett bord i hallen då, hur kan jag få ett namn då? Ja, jag heter Eskil Andreasson. Eskil Andreasson, ett bord i hallen, ja. Ja, då kommer jag strax efter klockan 9 då. Ja, då är ni välkommen och cykeln får ni parkera bakom för. Ja, ja det var hemskt vänligt. Ja. Tack så mycket så länge. Tack. Adjö. I Expressen hittar vi idag bland annat en sida med Lillprinsens dop när han passerade linjen. Där under står en ännu intressantare notis, nämligen följande. Jägare är rubriken. Kaninjaktresa till Gotland med flyg. Resor varje weekend, även för icke-jägare. Vad är det där för slags resor, frågar vi kaninjägare Nimrod Lindemann. Välkommen hit. Ja, man kan säga att det är en jaktresa på kaniner till Gotland. Jaha, ja, det förstod jag. Har ni varit med på någon sån? Jag har jagat mycket kanin på Gotland. Jag har varit en av de största kaninjägarna där kan man säga. Ja, de kallar mig för kaninen till de här grabbarna. Mm. Har ni skjutit? Ja, fy. Det är spännande saker det där. Berätta jag kan ju berätta lite om det där. Ja, man beväpnar sig alltså med en Remington lämpligen. Alltså inte skrivmaskinen utan bössan. Mm. Jag gjorde det misstaget en gång och fick slå ihjäl dem. Stoppa in kaninen i tangenterna och slå ihjäl dem. Mycket omständlig metod. Det förstår jag. Han dog av ett F i huvudet. Ja, i alla fall. Att komma i örat. Hej ho, faderittan. Nå i alla fall, ett pundtäcke i nacken. Var var vi? Vi var på Gotland. Ja. Sen måste man ha en grön hatt, va? Grön hatt. Utan grön hatt kan man gå hem. Det är lagen med en borste i, eller fjädrar, eller märken. Men en grön hatt ska det vara. Och det har ni? Det har jag. Fan, den gröna hatten blir av, ja. Och i alla fall, den kanske försvann under den sista stora safarin. Som vi startade i gryningen från Visby. Uh-huh. Visby, säger jag.
Jag hade skaffat infödda bärare. Ett antal små feta gotlänningar som bar min utrustning. Själv åkte jag bärstol. Det var två tjejer från Öland som bar. Gräset blev allt tätare. Himlen stod svartblå över oss. Vi såg något som blinkade där uppe. Och Finna är som var uppe. Och vingla. I alla fall så fortsatte vi framåt. Det höga gotländska gräset stod så här högt omkring oss. Och ja, det var ett helvete kort sagt. Ja, det är farligt. Ja. Plötsligt när vi hade gått trängt långt in i Gotland där. Så kom ett par av bärarna springande. Vi törs inte gå längre, eller vad nu säger på Gotland. Lugn boy, sa jag till honom. Ja. Han kallades för boy, han rökte boy nämligen. Lugn boy, sa han. Spring fram. Men bärarna la sig ner, så gjorde kamelerna. På sitt håll i Afrika alltså. Ja, det vet jag inte, jag hade ju inga kameler med. Nåja. Jag lyssnade, då hörde jag genom mörkret trumlorna. Trumlorna från cementfabriken i Slite. Som dånade. Ja, jag tänkte, vi får inte ge tapp, tänkte jag. Jag hade min svåger med mig, en liten otrevlig karl. Som ser ut som ett kolhuvud. Jag tänkte, det var bra när man ska ut och jaga kaniner. Kanske kan fungera. Han sa så här. Var har du koppan? Var har du koppen, menar han? Han ville ha lite överstebrännvin. Han blev nervös. Eller vet du, jägarbrännvin, menar han. Han är överste, man vill ha jägarbrännvin. Tvärtom alltså. Jag känner en jägare som vill ha överstebrännvin. Det är ju alldeles fel. Till saken. Vilken? Alltså, Gotland. Alltså Gotland, ja. Nu ska du se. Nu tyckte jag det prasslade. Jag sköt. Jag såg någon som hoppade till. Jo, man hörde kaninerna hade varit ute där. Man hade hört deras hesa brunstskrik. Ja, vi hade mött flera färska spår. Och då så sköt jag. Jag sköt rätt in i hopen av vilda kaniner. Jag träffade in. Jag var säker på att det var en kanin. För han sa det. Kanin, sa han hela tiden. Sa han? Men det var min svåger alltså. Han stammade nämligen. Och han sa, kanin, kan inte sluta och skjuta med. Ni kan inte ana vilken tittig kärring jag har till grannen här uppe. Och så tittig, så när hon kommer upp på morgonen så går hon fram till spegeln. Så blundar hon. Ja, hon vill se hur rosor ser ut när hon sover. Va? Ja, det är baken, det finns inte alls, va? Det bor en galen kärring i ett vindsrum här inte. Med tre osnötna ungar och en kär som jämte sne. Hur hon kan klara skivan är en sak jag är för stor. Jag sa till Naj i trappa när vi möttes där igår. Dags att sätta stopp, Safi propp. Safi propp, man gnager på din kropp. Att slita tills en dör, det har en inget för. En får skurgumsknän och valkar och ett nedsletet humör. Dags att sätta stopp, Safi propp. Du själv från dygden stig bort, ta ett hopp. Du borde nog ha köpt en flaska, hoppa högt. Dags att sätta stopp på Safi propp. Nu va
verkar det som hon har börjat lyda mina råd. För nu så är det riktigt kul att bo på våran gård. Jag såg ju barnas fader stå i tvättstuga idag. Han tvättar lite randigt, gnisslar tänderna och så. Dags att sätta stopp, Sofie Propp. Sofie Propp, nu ger jag faktiskt stopp. Men Sofie satt på vin med fyra flaskor in. Och hon tralla och sjöng på den där jungfruspin. Dags att sätta stopp, Sofie Propp. Du endast en butell bort korka upp. Fast ditt beteende är sött, det verkar bli rätt blött. Så dags att sätta stopp på Sofie Propp. Att hennes kar ser ut som han var utsläppt ifrån sol, det är ju hennes business, men det ger mig inga ro. De gifte sig på Vaffledagen, det var visst 52. Sen kom en unge titt som tätt och alla sa som så. Du, är det dags att sätta stopp, Sofie Propp. Sofie Propp på kärlekens galopp. Att sörja för sin ett, den tanken är ju rätt. Men vem har sagt att iska och någon jädrans ensam rätt? Dags att sätta stopp, Sofie Propp. Fast konto ni har fått i babyshop. För det är ont om plats ut i ett vindspalats. Så det är dags att sätta stopp. Åh, Sofie Hej. Tycker ni att jag ser fröstgadad ut? Ja, det är nämligen så att vi har köpt oss en frösta box. Ja, det började med det att Kjellinga Karlsson på våran farstu hade fått en sån här frösta box. Och det är inte mö hon har som inte mitt Hilda ska ha lite större och lite bräckare. Ja, det är Kjellinga Karlsson fyra ungar, då skulle vi ha fem. Det är ju Tilda ganska uthöljer, så vi har sex. Det skulle bli så bra, sa Tilda, ifall vi köpte oss en sån här frösabå, skulle kunna resa bort och hälsa på ena syster och har i Skultorp. Det är ganska tetig käring och har bara en överläpp. Ja, och är så julbädd så måste söva i cykelstället. Och så skulle jag kunna gå där hemma och strosa ensam då utan risk för att svälta ihjäl. Så vi köpte oss en frösabox ut en frösta knöl. Och Tilda började ladda den. Och koka gröt och la ner. Och köttebulla och gräsa för att har ätit frösen gröt någon gång? Det är hynnan vad det är knalltid. En penna suga på som på en släckepille. Och så blev en så himla kall om magen. Jag var dödsjuk och jag låg där till det kom hem. Och blev ihåg örvälde för jag inte hade tia öppet. Det visste ju inte jag. Men nu var hemma kärringar som gjorde full rulle. Nu fryser hon ner ena dagen och så tia öppet den andra. Det är egentligen bara kaffet och inte fryser ner. Det vräker hov och kärringar Karlsson i sig långt innan det hinner bli gömmet. Men om vi tänker köpa en sån här frösabå ska vi vara försiktiga, för det är hynnan var det kallt nere i hörnet. Det fick ju till där för att vara ensam hemma och bli stående på huvudet i våran. Jag var ju lite fumlig i kärringar, men den här gången var det ju inte hennes fel utan katta. Det var nämligen så att Tilda hade fröset ner en nasaltecell. Och så låg hon där och pillade i hörnet och så kom katta klappandes.
Nu är det så att jag kattar alltid varit lite nyfiken där och varit sen hon var en liten valp. Så skulle jag upp på konten och titta där och det var lite is och så drattade hon i. Skulle Tilda hjälpa öppna då, fast det Tilda alltid var stor djurvän och det är jag ju så tacksam för det har jag gött och jag med. Men så tänkte hon sig inte för att hon har en sån lite övervikt på överkroppen. Så hon blir stående på huvudet i hörlet där med så att säga fel ände uppåt. Jag vet inte hur länge var det stått där, men när jag kom hem så mötte jag Katta i farstun. Jag hörde ju på jamling att hon kände sig lite övergiven. Och det är klart att en djupfryser kärning i en frösarbok så säger ju inte så mycket. När jag kom in fick jag se Tilda, ja det vill säga skånkra. Det var en grann tavla. Vad skulle ni själva göra om vi kom hem och fick se en kärringeskånker i frösarboksen? Jag fick öppna på golvet där hon var ända som en stolpe. Hon var tyster hon var. Jag tänkte nu hålla både det onda och det goda sidorna fröset inne på kärringen. Så jag lade i badkart och spolte koket vatten på den. Efter en timme började hon blunka med ena ögat. Efter två först hon omkring som en valrös och skrek att jag ville kokarna levande. Hon vet inte hon vill ha kärringen. Är det för kallt inte det är bra, är det för varmt inte det är bra. Undrar att det blir så mycket skilsmässa. Jag menar sömliga gubbar är väl för kalla och sömliga för varma. Men hon klart öppet friskt och bra. Hon är kry och har lite klåda i öronen och så har de bytt färg. Och det är hon görstolt över för hon säger nu har jag samma färg på öronen som Kjellinga Karlsson har i håret.